Hej och välkommen! Den här gången så går jag igenom vinklar och vinkelsumma. Och det är inriktad för de som läser Matematik 5000 Matematik 2b och Matematik 5000 Matematik 2b Cvux i kapitel 3. Det är också om jag som heter Nick Agrium. Er bok, så har ni den här, jag ska bara fixa lite. Det handlar om Vinklar och vinklar och vinkelsumma är det. Eh, vi har exempel här. Jag ska inte gå djupare än den, men den där blåa och... Vad säger den, Brun eller grön. Så kan man räkna dem. De är 180 om man ser så. Sen resten kan man räkna. Men vi ska inte titta på dem, som sagt. Eh, vi ska titta först, lite repetition som ni har lärt er i, genom åren då, i skolan. Så har vi namn på olika vinklar, det beror på hur de ser ut. som om vi har rak vinkel, det måste vara en halv varv. Så en halv äh, hel varv, vet vi allihopa, att det är lika med 360 grader. Då halv varv det ska vara, heter rak vinkel och det är 180 grader. Om ni känner, det är just nu, men jag måste gå igenom för de som har missat lite. Okay. Rätt vinkel heter den som är en fjärdedel varv. Så det här, om det här är en... Äh, så. Jag kan inte ens rita en rak. Om det här är en rak, äh, en fjärdedel, en halv, så det måste vara en fjärdedel är 90 grader. Alltså en fjärdedel av 360 är 90. Så heter rät vinkel. Spetsig vinkel är en intervall. Ni har lärt er vad intervallet betyder. Det betyder att det är inte är exakt, inte exakt som rak vinkel och rät vinkel. Rät vinkel. Här är det mellan 0 och 90. Men 0 är inte, ingår. 90 är inte, ingår. därför att 90 måste vara rätt vinkel redan. Tror vi är mer än 90, men mindre än 180. Sen har jag lärt er också, här med nu då, vi börjar lite nu, ähm, definitioner. Sidovinklar, sidovinklar en, en en här, som ni ser, det handlar om, det det handlar om... 180 totalt, men man kan dela den i två eller i tre, jag kan dela till och med tre. Så jag kan dela den i tre. Så har jag fortfarande, om det här är A, om det här är B och det är C, är fortfarande A och det är med B, och det är med C, är lika med 180 grader. Och de heter sidovinklar. vinklar betyder att om jag har en sax, det frågar jag hela tiden om saxenmetoden. Alltså när man öppnar saxen, den vinkel på den där som du ska använda saxen, är exakt när du håller saxen. Där. De är likadana. Och det heter vertikalvinklar. är äh, det betyder att de, de är... Den här Y, kanske du ser inte därför, det är nästan så. Det är orange. Den och den här, de är lika långa. lika stora vinklar, men de heter vinklar. Men däremot... Det är en Däremot den här vinkeln och den här vinkeln, dessa vinklar, de är också lika stora, men de heter likbelagda. Som om det är till samma sida, de är likbelagda. De är två olika sidor. De heter alternativ... Altern vinklar. Eh, jag tänker hela tiden på alternativ. Eh, vad är det viktigt att ni måste... att kravet att den, den här stämmer är att ni har L1 och L2 är parallella. De måste vara parallella, dessa L1 och L2. Om de är inte är parallella då gäller inte vinklar och likbelägna vinklar. Så kom ihåg L1 och L2, de måste vara parallella. Och parallella i kapitel 1 betyder att de har samma k-värde. Det betyder inte hela tiden att de L1 och L2 är raka. Det kan vara också att de är, ser ut så. Är raka, eh, horisontala menade jag. så Det kan vara så, och sen tar jag den. Det betyder att den här och den där, de är lika. De är vertikal vinklar. Och den här, den här och den här, de är lika. Då heter de likbelagda. Och den igen, och den där. De heter vinklar Så om jag kallar dem A, B och C, det betyder att A är lika med B och B är lika med C. Och A är lika med C. Mm. De är lika allihopa. Det är viktigt, dessa tre kommer ni att använda när ni, när vi ska prata om. Ah, vi har en bisektris också. En bisektris är en stråle som delar en vinkel mitt med, med Så Det betyder att de är lika stora. Om vi pratar om Och Alla dessa definitioner som vi har nu kommer vi att vända när vi ska prata om sats och bevis. Men innan dess repeterar vi lite namn på trianglar. Det är jätteviktigt att ni måste se den här. Det är många elever, till exempel jag skriver den här då. Många elever säger att den här är en vinklig triangel. Nej, det gör den inte. Varför det? Därför att jag har ingen kvadrat där inne Nu är det rätt vinkel. Jag har deklarerat det är rätt vinklig triangel. Därför att jag har rätt vinkel där. Utan det, ni ska inte påstå att det är rätt vinkel. ben som ni ser nu, deklarerar ni detta. De är lika stora och även A och B är lika stora. Det är deras deras ähm, egenskap. Det är den som är likmänt egenskap. Liksidig, alla sidor är likadana och även vinklar är likadana. Vi titta på definitionen på sats då. En matematisk sats är ett påstående som kan bevisas. Så, och bevis, det är förklaringen då, att ett påstående är sant det kallas det ett bevis. ett bevis kan man motivera, motivera varje steg, så det måste berätta vad ni gör. Inte bara lösa ett bevis. Vi visar detta med ett exempel. Ska vi titta nu. Sats här. Vinkelsumman i en triangel är 180. Så om jag har en triangel här. Okej, okay. jag har en triangel här. Känner ni igen den här? Jag hoppas det. Okay. Den säger så här, att om jag har för att bevisa den här, jag skriver bevis här. Bevis. I, i årskurs ett kanske, så har ni, om jag kallar den här för A, då A, B. Här är A, börjar vi här. A. kallar den B, sen kallar vi den här för C. I, i grundskolan kanske, så är en lärare och gör det så här, Klippa där, klippa där och klippa där. Och sen sätter ni på varandra så fick ni 180. Ni fick rak vinkel. Det är okej, okay. men ni går i två bi nu. Så ni kan bevisa genom att använda några definitioner. och En av de definitionerna är den här. alternatvinkel och äh, alternatvinklar och äh, äh, likbelagda vinklar. Ska vi titta? Om vi ska göra som, gör exakt lika där. Så. Om jag kallar den här för U V W Så. Vad säger den? Om jag har, jag ska förlänga bara den här då. Förlänga den där, där, och sen förlänger jag lite den. Så det, det är exakt samma där nu. Och det betyder att om jag har w här och enligt vinklar. det ska vara w där också. Som är lika. Så. Och den här, om den här är w, Det ska vara en, om jag förlänger den här ännu mer. Det skulle vara exakt samma där. Det här är U. Och här ska vara U också. Så de är lika. Som du ser nu, då har vi berättat att U plus V plus v är lika med 180. Så Ska vi säga så här, sidovinklar kan vi använda u plus v plus w är lika med 180 enligt definitionen för sidovinklar. Och vad har vi använt mer? Alternat. Vilka alternat vinklar? och samt likbelagda vinklar. Nej, det har vi, det har vi inte gjort. <laughs> Nej, ingen sam... Det har vi gjort, bara vinklar. Eh, Och Det gick så fort den där, så jag ska repetera en gång till. Kanske lite bättre. <laughs> jag var inte nöjd, så jag ska repetera. Så vi kallar den här vinkeln för vi kallar den här för V. Vi kallar den här vinkeln för W. Okej. Okay. Och jag ska säga att jag ska bevisa nu. Så jag ska säga så här. Eh, om jag sätter in en parallell linje parallell mot den här linjen då jag kan förlänga den här, så parallell med den så kommer jag på den här. Vad säger den? Om jag förlänger den lite där. Så, kanske mycket bättre. Och sen tar jag en annan penna. Och jag kan ta en... Hmm, inte blå. Jag kan ta en grön. Då. Det vill säga, en enligt Enligt äh, ähm, den här då, definitionen så har vi en alternativ vinkel som säger att den här och den där är likadana. Alltså den och den är likadana. Alternativ vinkel. Så att om jag kallar den för x, så deklarerar jag här nu då x är lika med W. Alternativ vinkel, alternat vinkel. Och samma här. Den här och den här, om jag kallar den här för I. de är likadana. Så har jag I är lika med U, exakt samma ska jag använda. Så att y plus x plus v är lika med 180. Det vill säga u plus v plus w är lika med 180. Enligt den här nu då, sidovinklar. Klar. Så,